Med en trasig watermaker och begränsat med vatten ombord kan inte resan dra ut mer på tiden och vi måste segla på. Dessutom har Hampus, som åt väldigt dåligt till och från under hela färden, nu fått en förstorad pupill och vi vet inte vad det beror på. Hur känner du dig i övrigt? I övrigt är det ganska bra. Ingenting annat. Känner du yr eller inga konstiga inga känslor någonstans som är märkligt? Nej. Du håller på och gnider som fan i ögonen. Ja, det är nog bara svett. Ja. Nej, det är inget. Kan du öppna ögat utan att det gör ont? Det är obehagligt. Det är ljust bara. Ja, väldigt ljust. Det har skrivit till Karin, så får vi se vad hon svarar tillbaka. Men stäng igen. Stäng igen ögat. Ja, så väntar jag på Karins svar. Hej, hej. Är du sorry att jag ringde tidigt förut? Du vet, han har ju hållit på gnott i ögat som tusan, för han hade någon fördimmelse om att någon del av en lins hade fastnat, något liknande. Så han har hållit på... Ja. Då kanske han har haft det längre än vi tror då. Naturligtvis. Ja. Ja, det var jättebra. För det hade jag aldrig listat ut själv. Toppen, Karin. Stort tack, för det är trygghet som vanligt att ha av dig att kunna luta mig mot. Kram på dig. Hej. Hör du. Vår kära läkare Karin, efter att vi har skickat information till henne, så kom hon fram till att det sannolikt är ett öga som är kontaminerat. Och var kommer den kontamineringen ifrån? Och jag beskrev att du har gnuggat dig i ögonen och annat. Ja. Ja, och det är sannolikt från ditt sjösjukeplåster. Nej. Jo! Nej! Är det därifrån? Och det kan bli också en ond cirkel av det här. Eftersom du då gnider här och sen har du gnuggat i ögat av, kanske av andra anledningar. Då blir den pupillen stor och den andra liten. Då blir hjärnan frustrerad och sen kan du bli sjösjuk av just det. Så du ska ha labb för ögat. Ordinerat av doktor Kari. Som piraterna. Nej. Jag kommer med gåvor. Det här, ni driver ju nu. Nej. Ni driver nej. Med mig. Nej. Men det här har ju inte, Karin har inte skrivit ut den här. Jo. Nej. Jo, det har gjort. Vad är det här? Vad är det här för resa? Det är liksom... Hon var väldigt övertygad om att vi kan avskriva de här alarmistiska delarna. Men vi kommer att väcka dig ändå en gång i timmen. Och se att du är fullt medveten och ja. Så. Det låter bra. Ja. Och hon är fullt seriös med att jag ska ha piratlapp. Hon är fullt seriös med att du ska ha en piratlapp. Otroligt ändå. Ja, men titta vad bra det blev! Åh, perfekt ju! Ja, det är så bra. Istället för piller, operation, så blev det en lapp. Vad bra, men då är du botad. Vad skönt. Då är jag botad nu. Ja. Så lätt var det. Aj, aj. Tackar vi inte svensk sjukvård. Tack, Karin. Tack, Karin. Jag kan börja segla. Yes. Jag ska ju inte ljuga, jag känner mig ganska cool. Det är den bästa medicin jag någonsin fått. Jag tänkte så här, shit, nu behöver jag flygas till sjukhus. Nej då, jag fick en ögonlapp. Men han är sjösjuk alla dagar, tjo är han utan liv. Ja, det är land i sikte, va? Är det inte det? Det är land i sikte! Är det? Land i sikte! Det är riktigt! Ser du där, lite till vänster? Jo, fan vad mysigt! Ja! Jag ser! Det finns fastland! Det finns ett ljus! My god! Är det land? Ja, du ser en stor berg, där. Eller? Ja, det är ju några öar ser det ut som. Wow, wow, wow! Alltså, vad är det här för paradisö? Det är jävligt coolt. Ser det ut så här på Robinson? Har du sett? Ja. Har du sett träden som Björn såg uppe på... Helt sjuk. De har blåst lite. Ja. Klipporna ser ut som de har slagit i liksom. Wow.
Nej, då är sten, de är eldvita liksom. Oj, vad coolt. Här ligger det piratskatter. Jag får nog vara beredda på en och annan utskällning, men det kan det vara värt. Det är inte så poppis att ankra, men det är skitsamt. Ingen av dem här har ankare. Har de inte? Nej, men vi får se. Kan ju inte bli mer än fängslade, det blir en bra story det med. Ja. Vad är för djup? 13. 13? Hörrni, vi har inte mycket tid på oss. Så att det här lilla stoppet då är ju för att laga oss själva lite mentalt. Så jag tänkte vi skulle ta ett snabbt dopp. Sen drar vi vidare. Och sen, då som belöning, om ni är snabba, så finns det en kall öl på däck sen. Fan, vad bra du är! Det här är löjligt. Det här är euforiskt. Varför är jag så glad och så still? Jag får bada. Kanske en öl. Jag gillar inte öl. Men det struntar jag i nu. Nu älskar jag öl. Jag tror inte vi har så jävla många minuter på oss innan karabinieri kommer. Fort, fan! Av med kläderna! Fort, fan! Varenda lutning. Ja, nu kommer den. Det snyggaste biten. Alltså, den eufori. Vi har ju sett det här vackra blåa havet nu i 2 veckor. Och det är så jävla skönt att hoppa ner. Vi blir som 5 år allihopa igen. Jag har varit så taggad för den här stunden. Jag har längtat. Det är som att andas igen. Det är som att få luft. Härligt. Jag kan boxera dig. Kom. Alltså det här badet är ju typ det ljuvligaste badet jag någonsin har haft. Jag drar upp direkt då. We're going. It's not allowed here. It's not. Thanks for letting us know. We didn't know. Starta motorn då. Apologies. Då tar du grejer upp med ankare och så drar alla på. Nu startar vi. Ge en liten knapp framåt då, så kan vi börja ta upp. Tar de fram vapen? Vapen? Drar han fram sitt vapen? Är vi uppe? Och så tar vi upp och tar iväg. Vad sa den? Det var att man inte skulle ligga här. Man skulle ligga där. Nej, man får inte ankra. Aha. Vi var ju snabba. Ja. Någon som har en kall bärs? Ja! Livet kommer åter. 21. Underbara människa. Ja, det där var lovely. Känns det bra, Tobbe? Det bästa som hänt mig på väldigt, väldigt länge. Sjukt skönt att bada. Ja. Det här och att det finns en civilisation. Frystiden. Kommer det snart regn? Måste vi hinna avnjuta den här? Alltså, tack så mycket. Ja, det här var amazing. Livet kom tillbaka med det där barnet. Vilken kärleksförklaring. Det är lite lurade då. Ja. Det är roligt. Skål! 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 Tack så mycket. Han är smart gurra också. Han tankar energi. Så blir man lite nybostad. Och sen sticker man iväg igen. Och så börjar det rulla. Vill du uppleva mer äventyr så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Det gör du via den här knappen. Vi ses. Hej då!